en av grejerna på mässan verkar vara hörlurar. Det finns så mycket hörlurar som helst. Och pressreleaser från Harman Kardon och jag tror Philips och alla möjliga som släpper nya hörlurar. Quincy Jones var till och med här och lanserade ett par egna hörlurar. Här är då Bowers & Wilkins och det är klart de snyggaste lurarna på hela mässan. Lite retrodesignade. Ser ut att det inte alls täppa till liksom, mot ljud utanför, men jävlar, när man sätter på dem här, det blir helt, helt fantastiskt tyst. Och jävlar vad de låter. Men det här är det roligaste med hela montern. Dr. Alban, It's My Life. Det är testlåten.